Hej och välkomna till en till video med mig, Jenny. Jag tänkte bara berätta en sak och påminna er om en sak ni måste komma ihåg. Prenumerera, gilla och kommentera. I kommentarerna ska ni skriva vad jag ska göra i mina videos och ja, så. Ni ser att jag har köpt lite fina, de här, jättefina. Köpte jag någonstans, jag kommer inte ihåg. Jag köpte dem idag i alla fall. Och jag väntar ett samtal från en av mina kompisar. Så ja, videon kan när som helst avslutas. Så jag tänkte bara säga i kommentarerna vad ska jag göra i mina videos. Skriv vilka spel jag ska köra. Skriv ifall ni vill ha några speciella saker på min kanal. 2, skriv vad ni tycker om allt jag gör. 3, vad var det tredje? Det tredje kom jag på nu. Nej, nu glömde jag bort det igen. Ja, men det är 2 saker. Vad ska jag göra på min videos? Skriv hur ni tycker och ja, gilla och prenumerera. Så blir jag jätteglad, så ses vi någon annan gång. Det här var bara en liten video där jag skulle berätta vad ni måste komma ihåg i videosarna. Och här nere, nedanför den här videon, här nere i beskrivningen kommer jag också skriva lite mer. Ifall jag kommer på några mer. Men i kommentarerna, skriv helst, ja, det där som jag sa. Så ses vi någon annan gång. Ja. Så ses vi. Hej då. Oh my God.